över gatan och inte kollar ordentligt. Vad var det här? Det är jag själv som har bokat in mig på tandläkaren. Ja, jag glömde. Det verkar som att allting ska bråka med mig. Hallå. Välkommen till en ny vlogg med mig. Yay! Jag är faktiskt inte jättetrött. Ja, jag är faktiskt inte jättetrött som jag brukar vara på måndagar. Jag brukar vara kaostrött på måndagar. Men inte idag faktiskt. Alhamdulillah. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej men alltså, välkommen till min kanal, I guess, om ni är nya. Jag heter Salma Samlan. Om ni inte är nya, välkomna tillbaka. Hoppas ni har en bra start, eller haft en bra start till veckan. För jag vet inte när ni kollar på det här. Jag lägger ut videos varje söndag klockan 18. Hej. Okej, så trött är jag. Så trött är jag att jag inte vet vad jag riktigt ska säga eller hur jag ska starta det här. Men it's fine. It's completely fine. Jag håller på att kolla statistiken från förra veckans vlogg. Det ser ganska bra ut. Jag älskar att jag har mer kommentarer nu. För jag hade inte sett mycket kommentarer nu i början. Men nice! For your information. Vad ska jag säga? Whatever, jag ska äta min frukost. Sen ska jag faktiskt börja. Jag är alldeles för trött än och försöka snacka om någonting. A few moments later. Ja, jag nämnde förra vloggen att jag skulle ut med tjejerna på söndag. Vilket vi gick. Vi gick ut. De här tjejerna påminns om att jag fortfarande har ont i foten. De här tjejerna, vi ska åka pulka. Och jag bara, vilken pulka? Ingen av oss har pulka hemma. Vi har inte ens en stjärtlapp hemma. Så de bara, men tredje parten kom på idén att vi ska åka med sopsäckar. Alltså svarta stora sopsäckar. Och jag bara, listen, you do you, I do me. Jag åker inte, jag filmar er för blackmail. Och that is it. Jag tänker inte åka ner för en backe om det inte finns en ordentlig pulka. Jag gillar inte vinter. Jag gillar inte vinterväder. Jag gillar inte kall. Jag gillar inte minusgrader. Att de ens fick ut mig under... Ja, att de ens fick ut mig är mirakel. För jag var så här nära på att bara, vet ni vad? Jag kommer inte. Men de åkte. Tredje parten och Fato åkte. Och det var såhär, det var misslyckat. Men det var roligt. För vi skrattade liksom jättemycket. Så vadå, vi var ute, jag tror inte ens en timme. Och sen gick vi till centrum. Köpte lite fika, köpte lite mat. Alltså pizza. Jag fick äta pizza som jag var sugen på jättelänge. Och det är såhär, det är inget så speciellt eller någonting. Det är såhär fiskpizza med tonfisk, räkor, kronärtskocka och champinjoner. Och det är såhär, det är min absolut favoritpizza. Och pizzahörnan är ju bäst, ska jag säga. Så så vi åt det, gick hem, vi käkade. Och så säger tredje parten, hon bara, vi måste kolla på den här serien. Och vi bara, vilken serie? Och så säger hon, Love is Blind Sweden. Och vi bara, lyssna på mig. För vi har en typ en policy. Man kollar bara på reality tv när man vill stänga av sin hjärna. Eller att man vill ha så här bakgrundsljud när man är typ själv hemma eller någonting. Men den här tjejen, hon bara, vi ska sitta och kolla på det här. Och vi bara, vet du vad? Let us humor you. Låt oss kolla på det bara för att.
Så vi kollar. Det slutar med att vi spenderar 2 timmar av att vi skriker på tvn. För att vissa av de här tjejerna, alltså what? Lyssna på mig. Tjejerna vart superfina. Ingen av grabbarna var fina. Alltså plus att vi fick bara se typ såhär, för det här var 2 avsnitt in också. Vi fick bara se, vad heter det, 5 samma personer av grabbarna. Och sen väldigt ofta 5 samma tjejer och sen lite sådär tillägg av 3-4 andra tjejer. Så vi satt där och vi kollade först så på diversity grejer i gruppen. Vi bara okej, det finns en från Eritrea, det finns en från Somalien. Det fanns en ammo. Han var så 40 eller någonting och vi bara, vad gör du på den här serien? Ja, fast vi fick inte se någonting. Det enda vi fick se av Ammo var att han hade en diskussion med en av de här grabbarna som de highlightade jättemycket. Och han var jättemogen av sig. Och man bara, obviously, för han är 40 år någonting. Så we got hooked. Alltså vi skrek på tv i 2 timmar. Vi bara, alltså, en tjej blev så gaslightad. Och vi bara, bokstavligt talat, vi lutade oss framåt, både jag och Fatou, vi lutade oss framåt och vi bara, kommer du tro honom eller kommer du liksom, för att hon var sådär, it's not okay, för att han ljög om en jätteliten grej. Och vi bara, kommer hon tro honom? Och så gaslightade han henne och vi bara, oh my god, hon tror honom. Okej, whatever, det här är därför vi inte kan kolla på såna saker. Moving on. Jag ska äta min frukost. Jag har gott om tid. Och sen så hörs vi. Helt enkelt. När vi än väl hörs. Jag ska till tandläkaren. Vad blir det? På onsdag. Jag gillar verkligen inte att gå till tandläkaren. Alltså, ser ni det här? Det är bara is. Det är bara is. Och så är det vatten också. Precis över den. Alltså, på vägen hit, då halkade jag. Men jag liksom, han räddade mig själv. Men det gjorde ju att jag fick extremt ont i foten. Alltså gud. Kan inte det här vädret bestämma sig vad de vill? Alltså. Den är jättefin. Nej. Jag vill inte vara här, men det är jag själv som har bokat in mig på tandläkaren. Så jag måste, för jag har ont. Åh gud, jag hatar det här. Så mycket människor nu. Jag är på väg hem. Jag blev inkallad för ett extra pass. Vi får se om hon såg det. För hon ringde, den här chefen ringde när jag var på tandläkarbesöket. Visade sig att över käken då var det såhär, men du måste vara mer försiktig när du borstar typ. Och jag bara, okej. I guess. Och sen så var det såhär, men vi ska boka in en tid för underkäken. Jag bara, det var inte därför jag kom. Jag kom inte för underkäken, jag kom för överkäken. Whatever. Så länge jag har fått det överstökat, du vet. För jag får alltid så panik och det gör sjukligt ont. Alltså, jag brukar få så här värsta huvudvärkarna av att jag har så ont i tänderna när det är som värst. Nice. Och var så här, jag ska rekommendera att du sköljer munnen 1 gång per dag. Och jag bara, okej.
freaking hell. Och var försiktig när du borstar. Borsta inte för hårt. För tandköttet drar sig tillbaka. Och jag bara, om inte jag hade det redan ärftligt. Så kanske jag själv orsakade. Yay! Herregud vad jag inte gillar tandläkaren alltså. Men jag ska ringa ett samtal och kolla om hon såg smset. Du vet, jag må vara mamman i gruppen. Men jag är vännen också som går över gatan och inte kollar ordentligt. Jag behöver jobba på det där, det är inte okej. Jag har nästan blivit påkörd en gång den här veckan redan. Förra veckan... nej, jag var ganska duktig förra veckan faktiskt. Jag blev inte nästan påkörd. Och folk är såhär, varför väntar du på att det ska bli grön gubbe? Det är för att jag inte kan bli... Jag kan inte bli litad. Jag vet inte vad jag försöker säga. Jag kan inte vara man borde inte lägga tillit på mig när det kommer till att gå över gatan. Vad det jag försöker säga. Jag ska ta tvärbana. Jag skulle kunna gå till nästa station. Men hellre att jag går lite extra och tar tvärbana än att jag går. Jag vet inte riktigt hur jag ska gå. Tvärbanan är precis framför mitt ansikte och jag ska säkert åka, springa. 2024 är inte för att springa för att hinna med buss, tvärbana eller tunnelbana. Vi tar det lugnt. Vi missade, men alhamdulillah, det finns gott i det. Och vi väntar på nästa. Kolla på detta. Det är snö och is. Snö, is, vatten. Whatever. Jag tänker alltid på, du vet såhär, det är TikTok-ljud som jag tänker på när jag säger whatever. Jag vet inte var den kommer ifrån. Jag tror den kommer från typ såhär någon serie. Jag vet inte vad den heter faktiskt. Jag har ingen aning. Jag har inte den minsta aning om vad den heter. Nu står jag bara, nu går jag bara och snackar Batagoya. Så nu ska jag först ta ner mina händer för jag fryser faktiskt. Peace. A-town. Ciao. På tal om shopaholic. Jag ska hämta 3 paket. Här är så sista minuten del av allt det här. Alltså jag hade inte ens planerat att jag skulle göra en shopping haul, men whoops, jag fick 3 paket som kom igår fredag. Plus att jag inte filmat jättemycket den här veckan, men det går ju upp och ner. Ibland har man mycket filmmaterial som jag hade förra veckan, och ibland har man lite filmmaterial som vi har den här veckan. Man balanserar ut sig själv helt enkelt. Nu vet inte jag om den där blev sparad, men whatever. Vi gör en snabb shopping haul helt enkelt. Nope, det är inte för normalt, för att jag har öppnat grejen helt enkelt. Alltså vi börjar med det största först av allt. By the way, shout out till Fato, för det var hon som faktiskt snackade gott om det här. Så jag köpte en värmefilt, för det behövs i den här kylan. Moving on. Jag kommer vara snabb genom allting, hoppas jag. Så, 4D hårband. Jag kan inte prata om det därför. 4 hårband för att det behövs. Jag har inga hårband alls hemma. Jag brukade ha jättemycket. Nu har jag inte jättemycket. Näst på tur är en infuser, humidifier. Whatever, det gör att det luktar gott hemma. Den är vit och ni behöver inte kolla på det. Kanske visar en annan vlogg. Bokmärken, för jag ska ju läsa 200 böcker. Jag är redan 40 böcker in.
Men det är en discussion to have, skulle jag säga. En laddare till telefon / min data / jag vet inte vad. Det här spelet som jag trodde skulle vara familjevänligt, men sen när jag såg första kortet så insåg jag att det här är för bara vänner. En sån här, för vi behöver alltid necessärer och jag älskar ju katter, så why not? En sån här, för det behövs. Tydligen behöver man 2 olika för, vad heter det? När man ska göra oljebehandling behöver man en, och när man ska ha en i duschen med shampoo behöver man en. Så I did not know that, so I just bought this because I thought it was cute. Vad mer är kvar? Shampoo, för att sista shampoo som jag köpte, vilket ni inte har fått sett, inte funkade bra med mitt hår efter ett tag. Så jag testade med ett... Jag kan inte andas. Jag testade ett märke som jag har testat. Det här har jag testat innan. Och jag bestämde mig bara för att gå med en annan sorts version av den. Så det här ska funka bra, hoppas jag. Får se. Jag är ju alltså Sol de Janeiro har ju världens bästa body mist och krämer och allt där. Och jag har insett att det här är året där jag börjar ta hand om min kropp ordentligt. Så jag köpte hud. Vad säger man? Alltså, vad? Jag behöver samla mig. Förlåt. Ja, hudkrämen. Alltså för hela kroppen. Det här är Brazilian Bum Bum Cream med guarana extrakt. Guarana? Jag har ingen aning. Men den här har jag haft ett test av och den är ju supergod att lukta på. Det här är 3 olika beställningar som jag nämnde. De här är en, det här är ett och det här är ett. I den här beställningen som är här framför mig vart från Shein, och då vart det 3 till saker i den. En sak som hade expired. En annan anledning till varför jag stressade var för att min kamera var döende. Och nu dog den. Och nu orkar inte jag, för jag har inget tålamod och klockan är redan hur mycket? Ja, så mycket klockan, och jag har inte ens börjat redigera den här vloggen. Så jättekul, det är därför jag stressar sönder här, för jag vill inte vara vaken till 3. Ja, men i Shein beställningen så var det faktiskt mer saker. Det var 3 till saker. Det var en sak som hade expired, alltså gått ut i datum. Och det var ingenting man skulle typ äta, men det var så att, det var för att göra rent. Först tror jag det var för att man kunde spola ner det i toaletten och det skulle lukta gott. Det visade sig att det var för golv och mycket mer. Jag vet inte, det var en asiatisk grej. Jag vet inte vad det var för någonting. Det andra vart jag trodde det vart en liten kopp till, du vet, makeup grejer. Jag skulle ha, du vet, eyeliners och mascara och allt det där. De här, du vet, grejer som ut som pennor och pinnar, whatever, i den. Den var mycket större än vad jag trodde den skulle vara, och det fattar jag nu varför den kostar så mycket som den kostar. För innan var jag så här, men den är ju ganska dyr. Men jag fattade efter varför den var dyr, för den var ganska stor och den kunde snurra om man skulle liksom ha sina borstar i den, men det var inte det som var avsikten. Tredje saken som skulle vara tillbakas vart en dammsugare. Ja, jag vet inte. Ja, ni tänker säkert så här, hur kan hon våga köpa en dammsugare från Shein? Det var bara ett test. Och den ska allting bråka med mig idag. Nej, men den vart mycket mindre än vad den såg ut på bild. Och jag kan insert photo right over here. Och alltså den vart mycket mindre än vad jag trodde den skulle vara. Jag trodde den skulle vara, du vet där, när man köper den, jag vet inte, så här, från Bosch eller någonting. Och det är en sån här, whatever, ni ser det på bilden vad det är för någonting. Men jag trodde den var mycket mindre än vad jag trodde den skulle. Den var mycket mindre än vad den såg ut att vara på bilden. Så de 3 sakerna ska tillbaka. Men det var det. Jag vet inte hur mycket jag har filmat. Alltså det enda jag har gjort med den här vloggen nu är att jag har lagt in den i redigeringsprogrammet som jag använder. Och då var det så här 13 minuter. Och
det här kommer vara då lägga till 5 minuter. Jag vet inte. Alltså det känns som att min hjärna bara... Alltså allmänt känns det som att jag bara varit liksom jättetrött den här veckan. Jag har varit jättepigg på måndagen och tisdagen och sen onsdag då gick det bara ner. Ja. Nice. Ja men det var det för mig den här veckan tror jag. A few moments later. En annan sak, jo faktiskt, jag har gjort en till sak. Men jag har äntligen kollat färdigt på Bleach. Och jag är all caught up till allting som finns ute. Jag är så glad att jag börjar kolla nu för att nästa säsong kommer ut nu i vår. Det står i alla fall det när jag söker upp det på. Once again, om ni inte har sett den vloggen eller den TikToken när jag curse out alla som är mina anime-kompisar sedan jag var liten, som är nu fortfarande mina kompisar. How dare you not mention how good this is? Alltså jag satt som ett litet barn. Jag tror den kommer stänga. Jag måste rensa min telefon för jag fattar inte hur jag kan ha 1 minut kvar i lager. But whatever. Det verkar som att allting ska bråka med mig och jag måste göra en djup rensning på telefonen. För datorn har jag redan gjort. So that's a positive note. Anywho, tack så mycket att ni har kollat. Hoppas ni har haft det kul. Hoppas ni har fått ett skratt. Hoppas jag vet inte vad. Ni har haft en bra vecka. Eller ni ska ha en bra vecka. Jag vet inte när ni kollar på det här. Ursäkta att det är så snabbt och så stressigt nu i slutet. But that's it, I guess. Nu ska jag tackle this. Som att jag inte städade rummet innan det här. Men det blev en motivation för att då tvingade jag mig själv städa. För jag vill inte städa. På hela dagen har jag inte städat. But anywho, jag ska move on and do my own thing och redigera den här vloggen efter att jag har plockat upp det efter mig här. Eller lagt allting på sin plats för att det behövs. Och om ni har några böcker ni kan rekommendera till mig, snälla gör det. För jag har böcker men det är inte... Och som sagt, jag måste diskutera lite saker mer på TikTok. För att jag tror jag är på 40 böcker nu. Men jag vet inte om de räknas. Så never mind, that's it. Bye, hope you have a great day. Bye.